Hjertelig velkommen til 16. part av Føroyskt Idol. I kveld finner vi Lauritsensjonen Jansa, som skal røyne å imponere dommerne. Jansa 21 år, og i mitt vinner som kjent for talentet som hun atler å imponere dommerne vi i kveld. Jansa dommer vel å binde, og dommer også vel å renne, og elsker å fære seg en god tur ute i Føroyskt naturen. Slekt, helt til du skal klare deg i skapningene? Jeg er for jeg ligger rettelig over det. Hvis ikke vinner meg, jeg håper bare vinner meg. Jeg er det er rettelig over det. Helt til du har det som skal til? Ja, det har vi. Jeg kan godt vinne. Da tror jeg ikke det vi tar vi åpne kvöld, vi er ikke øyne og kvør. Først har vi et dolvo. Som alle kjenner innan føreskå operasøvna. David har arbeidet sammen med begge Elvis og Frank Sinatra og med negv var. Og EyOy har vunnet ikke færre enn 28 Grammys. Sammen skulle hest tru finne det av, hver skal slippe vujere ved Føroyskt Idol, og hver vi skal høy. Hej, hur ser du? Jansa. Och kvart fra? Det är ju inte fast. Jag har en gång fast en bostad som så. Men... Vad är det? Jag har inte sagt upp, men jag fick så nytt arbete och så... Ja. Jag har sagt upp alltså. Jag får finna mig nytt arbete. Rockning. Till alltså, kvar har du köpt av skäggvannor? Jag vet. Helt ja. Alltså... Jag har köpt där i Gina Tricot i Danmark. Og i Danmark. Ja. Takk for det, men du kommer for det da. Ja. Det är inte något äldre, det är rätt överraskande. Alltså, men jag måste börja bruka krem till att ska in uppe. Nej, nej. Imponerande. Du får göra framme. Ja, alltså. Hattar var, alltså, fantastiskt. Alltså, otroligt. Jag menar inte, alltså, pulsen kommer var här uppe. Och där var bara bom, bom, bom. Alltså, högra skojen var, alltså, var fantastisk. Alltså, hon får bara, hon häckar. Ha? Och att man kunde också sitta sig sin dröj här och det var alltså ja det var fantastiskt och alltså jag följer att du är så glad ja du är så glad och vi får hälsa kunna shoppa samman. Det här får jag vet. Och ett av vi ska ju göra så. Att jag från mig 100%. Jo. Då ska jag göra performance av det där och gott annat shape och utav det. Det hade jag. Till jag hade en man hemma då också. Han man där. Jo. Trúgv och Tilbiðjan. Trúfesti, Tænastu. Det är som man där. Ja. Gångers. Ja. Jo. Jag ska ganska nära upp där. Ja. Jo, nej. Det var det nog för mig. Nej. Ska jag trappa dem? Jag tror vi köpa dem. Nej, det är inte så. Nu är Jansa vid för dömaren hon. Och Jansa, hur gick det? Alltså, jag har själv att dricka ordentligt gott, men det gick inte. Det vill du inte ha, men... Alltså, det gick gott, skojnen är god, inte krem, inte läka. Och det säger jag just det, men det gick inte. Det vill du inte ha. Och vad såg jag lika sådde du dig? Det sådde att det var Trúgv i Tilbiðjan och Trúfesti i Tænastu som man gick med, alltså. Grattis till jag.